The winner is Sammy Blood. Jag blir jättestolt av att det här priset har kommit så långt och att det samiska och vår samiska historia blir mer synliggjort. Jag vill studera vidare i Uppsala. Ja, men ni kan inte samma sak som de svenska barnen. Ni måste vara här uppe för annars så dör ni ut. Men om jag inte vill vara här? Filmen den handlar ju om två systrar, Ella Maria och Mienna. Hon är ju min riktiga lilla syster. Du är Mienna, snäll. Alltså våran tid i filmen är på 30-talet där rasismen och undertryckelsen från samhället var extra hårt. Där Ellen Maria, alltså min karaktär, väljer att lämna det samiska för att bli lärarinna. Jag var så less på att ingen visste någonting om samisk historia. Alltså det var ju en av grunderna för att jag valde att vara med i den här filmen. Och med det här var... Det är den första sydsamiska filmen. Ta tillbaka det du sa! Har jag sagt? Ta tillbaka det du sa! Lika mycket lätt! Världen borde få veta hur de behandlade oss samer. Det som gör extra ont är tanken på att det har ju hänt på riktigt. Och hur vi filmade i filmen var ju faktiskt väldigt mild. Och på riktigt var den ju mer extrem. Där de tvingades bli fotograferade nakna och bli målad och alltså bli dömd att man är en lägre ras. Men så handlar också filmen om hur det var ung tjej och identitet och hur man känner av sig själv. Så den handlar inte bara om samer, den handlar också om att vara ung.